Det är Kalle. Ja. Backe. Ja, tja. Sådär ja. Det är en
egen luft. Andas. Hur känns det? Bra. Ja, det är ingen fara, det är lugnt. Det är lugnt. Tack så mycket. Har du skippet eller något? Ja, det är min väska. Väska? Ja. Jag vill stå och kolla på allihopa. Ja. Är det något, ja? Nej, men inte den med repet, utan under kavlarna. Är det något, ja? Ja. Det såg inte ut. Ja, det gjorde jag. Den sista var jättetajt. Ja. Jag kom precis där. Kom med. Sista. Nej, för vi såg inte det. Nej, okej. Så vi gick hit. Ja, där var jag. Ja. Jag missade det. Var det jobbigt? Ja. Det var som jag såg ingenting med glasögonen. Nej, jag förstod. Vart är de? De liksom, de tappade, ja, ni såg, ni stod väl där, va, tror jag. Ja, jag stod bredvid. Ja, jag fattade dem här, men jag har tappat en sån där grej. Ja, du visade det där. Jag stod bredvid dig. Ja, okej. Okay. Hörde du den där jäskan? Nej. Det där, man fick ingen luft någonstans. Man kunde liksom inte ta i. Det var duktigt. Kom jag sist, eller? Nej. Herregud. Skönt. Skönt att jag inte kom sist. Bara jag hade kommit sist. Jag tror inte att du kom sist. Vi får den här. Det var kul, det var riktigt kul. Det kändes som att... Var det kul? Alltså, grejen, det var som de säger på Everest. Varje steg man tar är sjukt jävla jobbigt. Ja, inte för att jag har varit på Everest, det var inte så. Men de säger ju så. Man fick ingen luft. Ja, det kan vara på, det är kul att höra efterhand. Ja. Ja. Men bra grejer. Ja. Hur tar man sig ner? Rullar man? Jag tror nästan det. Ligg där utmattad. Ja. Jag kan lägga mig i fosterställning. På rygg. Det behöver jag med, tror jag. Ja, bra kämpa, tack. Då kör vi. Var är min öl? Den har jag inte på. Jag mötte Kalle också, han var funktionär. Ja, jag bara, Kalle, han bara, Acke! Jag frågade, Kalle, har du några Snickers? Han bara, nej.